Simrishalg, algbolaget från Österlen, har nu släppt en rapport för det andra kvartalet. Och därför ska vi nu ställa några frågor om kvartalet som gick till vd Fredrika Gullfot. Omsättningen ökade med 137% jämfört med samma kvartal föregående år. Kan du inte berätta lite kort om vart försäljningsökningen kommer ifrån? Om man jämför med föregående år så är det så att då hade vi liksom precis släppt våra första produkter till liksom, vad var det, kanske 2 eller 3 återförsäljare, så det blir inte riktigt rättvisande. Det är egentligen bättre om man jämför med försäljningssiffrorna förra kvartalet det här året. Och då har vi en ökning med ungefär 25%. Men samtidigt ska man klart för sig att okej, försäljningen det här kvartalet låg på 147 000 kronor. Det är fortfarande väldigt små siffror och det har att göra med att från vårt perspektiv så har vi ju liksom inte riktigt börjat med försäljningen än. Utan det vi gör är att vi handplockar återförsäljare för att så att säga positionera varumärket. Vi vill finnas där de människor finns som vi tror kommer att gilla Simrishalg. Så att vi smyger igång det här lite grann kan man säga. Men vi förväntar oss egentligen inte några riktiga försäljningsintäkter förrän senare i år när vi har kommit igång ordentligt. Det har ju att göra med att vi har ju haft en väldigt liten produktionsanläggning som vi först nu har byggt ut till full skala. Så det är först från och med nu i höst som vi kommer att ha tillräckligt mycket produkter för att faktiskt kunna börja sälja i större skala. Rörelseresultatet landade på lite drygt minus 4,3 miljoner för kvartalet. Kan du kommentera det här lite kort? Ja, det är ju vad man förväntar sig för ett bolag i det här skedet. Jag menar, vi räknar ju med att fortsätta gå med förlust ett bra tag till. Vi har sagt att vi ska bli kassaflödespositiva från fjärde kvartalet nästa år, det vill säga 2017. Och sen positivt rörelseresultat 2018. Så att man kan väl säga som så att vi hade till och med ett lite bättre resultat än föregående kvartal. Men vi kommer ju fortsätta kosta mera pengar än vad vi tjänar ett tag till. Och de pengarna går ju till löner, marknadsföringsinsatser, driva Alfarmen och så vidare. Så att det är inga konstigheter från vår sida. I maj gick ni ut med ett pressmeddelande där ni skriver att ni inleder ett första officiella samarbete med en större butikskedja, nämligen Lloyds apotek. Vad kan du säga om det här? Det är jätteroligt för oss. Vi har ju sedan tidigare sålt lite grann med vissa apotek inom apoteksgruppen. Men Lloyds är som sagt just första gången där vi går in centralt på en kedja. Jätteroligt samarbete. Lloyds är en av de större apotekskedjorna i Sverige med 79 apotek runt om i landet. Och där var det 11 apotek som till en början då tog in våra produkter i sitt sortiment i slutet av maj då, där man alltså numera kan köpa våra produkter. Sen har det tillkommit lite fler apotek som vi inte riktigt har koll på eftersom de köper ju liksom via de här centrala distributörerna då, så att riktigt hur många det är i dagsläget vet jag faktiskt inte. Men vi vet att det är fler både inom apotek, inom Lloyds förstås, men även inom apoteksgruppen, men även Apotea har vi fått in som återförsäljare. Jättekul för oss, vi tycker att apoteken generellt passar väldigt bra för våra produkter, för det är duktig personal som liksom kan berätta för kunderna vad de här grejerna är bra för och så vidare. Så att, jättetrevligt. Hög kvalitet och bra kundservice, och det gillar vi. Du har tidigare nämnt att det finns vissa regulatoriska utmaningar för att få sälja era produkter på vissa speciella marknader. Kan du inte berätta lite mer om det här och om hur den processen fortsätter? Ja, regulatoriska utmaningar, det var väl lite snällt sagt. Vi kan väl prata om elefanten i rummet. Och det handlar ju om att vi faktiskt inte får sälja 2 av våra omega-3-produkter inom EU än. Och det har att göra med att våra alger är så pass nya att de faller under det man kallar för novel foods-förordningen inom EU. Och det är då ett regelverk som säger att om det är nya livsmedelsingredienser som inte har förekommit på EU-marknaden i någon större utsträckning för ett visst cut-off-datum 1997, då måste man genomgå en granskningsprocess för att godkännas då som nytt livsmedel inom unionen. Det här är en väldigt, väldigt besvärlig process. Den är lång, den är byråkratisk. Vi lämnade in vår ansökan till svenska Livsmedelsverket redan 2014. Som sen i samråd med dem flyttades över till brittiska motsvarigheten. Nu har vi dessutom i och med Brexit då flyttat över till irländska. Och det ligger liksom där hos myndigheterna. Vi kan inte riktigt styra hur lång tid det kommer att ta. Och det är också anledningen till varför vi har sagt att vi just nu har lagt Europa på is när det gäller större marknadsinsatser för vår omega-3. Utan vi satsar istället på Asien och andra marknader där vi redan idag kan sälja vår omega-3. För de finns ju. De faller ju liksom inte under den här besvärliga förordningen som vi tyvärr drabbas av. Med många andra nya livsmedelsföretag ska man nämna. När ni noterades i våras så sa du att ni under sommaren skulle börja producera i full industriell skala. Hur har det gått?
Det har ju gått jättebra och egentligen är det det som är den stora händelsen under den här rapportperioden, och det är ju faktiskt att vi är klara med den här utbyggnaden från liten, liten algodling till en odling i full industriell skala och faktiskt en av de största algodlingarna som finns, största kommersiella algodlingarna. Så det är jättehäftigt, en fantastisk känsla att gå omkring det nu. Det är 2000 kvadratmeter växthus med de här glasrören där algerna växer i, totalt 6 mil glasröret faktiskt. Algerna växer så det knakar, vi skördar i, för våra mått mätt, helt massiva volymer. Och det är ganska häftigt också att se att vad ska man säga, vi har ju automatiserat rätt mycket. Sånt som tog väldigt mycket tid tidigare som vi gjorde manuellt, det är ju numera automatiserat. Då, så att, det är häftigt helt enkelt att jobba i den skalan, måste jag säga. Men 2000 kvadratmeter och 6 mil rör, vad betyder det för kapaciteten? Hur många burkar och omega-3 kan ni få ut? Alltså direkt antal burkar vill jag inte riktigt säga i det här läget, för då börjar man, det börjar likna prognoser. Men det jag tycker man kan säga och det som är viktigt att veta, det är ju att den här anläggningen är ju tillräckligt stor för att vi ska kunna nå break-even och gå med viss lönsamhet. Så att det är det som man kan bära med sig då om man vill få en uppfattning om storleksordningen på anläggningens output. En annan intressant fråga är kring fasta kostnader. Har de ökat rejält nu när produktionsskalan ökar, eller hur ser det ut där? Det är ju precis det här som är det fina i kråksången. Alltså, de fasta kostnaderna är ju, vad ska man säga, de ligger ju fast. Så att bara för att vi har ökat i odlingskapacitet så det är ju samma personal som vi har, det är samma fastighet och liksom hela den biten är exakt samma. Det finns ju stora skalfördelar med det här. Sen är det ju också så att de rörliga kostnaderna är väldigt låga i förhållande till de fasta kostnaderna. För algerna växer ju på solljus, koldioxid och så vidare. Så att det blir liksom ingen stor kostnadsökning bara för att man går upp i större skala. Och det här gör ju också att vi gärna vill bygga ut sen med ytterligare steg då, fler växthus, just för att utnyttja de här skalfördelarna. Ni har ju tidigare kommunicerat att ni förväntar er ett positivt kassaflöde under 2017 och positivt rörelseresultat under 2018. Har ni någon anledning att revidera de här prognoserna? Eller nej, det ligger fast. Alltså, vi levererar ju enligt plan. Så att positivt kassaflöde från fjärde kvartalet 2017, positivt rörelseresultat från 2018. Det är sådana planen och det är det vi jobbar enligt. Dessutom så har styrelsen nu beslutat att kalla till en extra stämma med syfte att välja in Christian Erhardt som ny ledamot i styrelsen. Vad kommer Christian att bidra med? Christian har ju en väldigt spännande bakgrund. Han var ju med Vitaminwell i princip från början. Den först var vd och sen operativ chef. Ända från att de lanserade sina produkter 2008 till att de blev den framgångssaga som de är idag. Med vad är det, 350 miljoner i omsättning och flera varumärken och så vidare. Så han har ju fantastiska erfarenheter från just att arbeta i ett nytänkande entreprenörsdrivet bolag och ta det till en kommersiell succé. Så att han var ju egentligen, kan man säga, den femte styrelseledamot som vi var ute efter när vi lämnade en plats vid föregående bolagsstämma för att just hitta någon person som var stark på sälj och marknad inom närliggande bransch med samma varumärkestänk som vi. Så vi är jätteglada över det tillskottet och hoppas ju naturligtvis givetvis att extra bolagsstämman också väljer in Christian som styrelseledamot. När vi ses igen nästa kvartal, vad hoppas du kunna få berätta för oss då? Det är ju inte så jättemycket tid kvar på det kvartalet. Det är ju september ut i princip, så att det gäller ju nu att vi verkligen jobbar på och levererar här. Jag kommer ju resa till Asien i princip, ja, nu till Korea och Hongkong där vi ska träffa potentiella importörer men även ställa ut på Vita Food Asia, en stor mässa för kosttillskott och naturläkemedel. Så givetvis så hoppas vi ju på massor med intressanta samarbetspartner där. Så förhoppningsvis så kommer det hända mera just på affärsfronten under den närmaste tiden. Men sen framförallt så gäller det ju också att även om vi nu har börjat skörda från den stora utbyggda anläggningen så ska ju vad ska man säga, de här skördade algerna också vidarebearbetas till just produkter, färdig omega-3, liksom omega-3 kapslar på burk. Så det är en hel del steg kvar där i form av liksom frystorkning och extraktion av olja, kapsulering och så vidare. Så att det är mycket sånt som ska på plats helt enkelt nu de här sista veckorna i tredje kvartalet.